Fan i ditt jävla CP! Vad fucking Emil? Ah, nej nej, hon är fucking här! Nej! Vem dog? Alla dog, fuck! fuck, spring härifrån. I'm a single ladies. Put your hands up. Yes! Oh yeah! Nej! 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 Hallå? Hej! Hörde du mig? Ha! Nu hör jag dig! Ja, men hade jag hittat där bort? Matte! Här är jag! Bakom! Här! Fånga! Idiot. Jävlar vilken throw. Här. Idiot. Du får en chans till. Fuck. Fan vad det är för jävla kast, det där räknas ju inte. Ey, håll käften. Fuck. Låt oss följa varandra sänder, vet du. Matte, vi följer varandra sänder. Nej, jag kan leka med det så vi gör röker. Nej! Nej! Nej, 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 nej. Yeah! Titta, jag har fucking basketboll på mig! Fuck you, jag vill ha den. Nej, nej, nej. Såg du blocken eller? Fucking kom då! Duff! Fuck. Hej, jag ska pilla i man. Jag pillar hans näsa. Stå still, Adde. Stå still. Vad fan vill du mig? Det var jag som satte sitt i och... Men du fuskar ju. Kan vi ha med här? Nej, nej, vad tar du med dig? Adde? Ja? Jag vill inte. Synd. Okej. Spöken kan inte döda mig. Wow. Vet du hur du kör walkie-talkie? Nej, för jag får bara fram min den här fucking boken. Ser du den här, Andreas? Ser du den här? Ja, jag kan se din fucking bok. Nej! Lämna mig inte ensam, Adde. Vem dog? Matte dog. What's your favorite room? Give us a sign. Fuck. Hmm? Ah, här är pisskallt. Var tror jag? Här är den. Toaletten? Ja. Emil, lever du? Ja, jag lever. Fem. Okej, det är toaletten eller? Jag kan se att... Ja, toaletten. Ja, här inne var det kallt va? Jag kan se, hade jag haft VR på mig hade jag bokstavligen bajsat på mig. Om en sug smör, ditt äckel. Lever du? Svar ja. Oj! Nej! Nej! Adde! Nej! Adde! I'm so sorry! Adde! Adde?
Adde? Adde? Nope. Shit. Hallå, visa dig. Det är kört. Matte själv. Fuck hans ensamhet. Väg. Det är rätt fridfullt här ute. Tycker du? Ja, nej, kanske inte egentligen. Ah, det är ditt jävla CP! Vad fuck är Emil? Ah, nej, nej, hon är fucking här! Nej! Vem dog? Ah, det dog. Fuck! Ah, fuck, spring härifrån. Hör du där? Emil, hon är fucking igång! Ser du det här, Emil? Hur coolt är inte det här? Jag har 2 stycken flashlights. Okej, okay, hon är igång. Kolla Matte, han försöker ta sig ut! Hej då Matte! Hej då! Hej då! Hej då Matte! Vi står där och vinkar åt honom. Fan. Kolla. Jag kan inte. Hej då! Hej då grabbar! Hej! Hej då! Jag kom in, jag blev avslängd. Hej då Matte! Hörru, ni kan suga min fucking arsle, den där lilla äckliga ungen kröp mot mig, jag sket fucking på mig. Uff, vet du, bara adrenalinet av att gå ut där själv, sög fucking hästkuk. Du fuckade runt med 2 flashlights och jag vet att det stod och gömde mig medan allting blinkade och du bara, kolla på mig. Fuck you. Åh, nej! Åh! Look at this! Fuck. Varför? Kul. Det drar jag i såna fall alltså. Palla farmas. Ja, men då blir det lite... Kolla på det här, grabbar. Då kan man bli lite mer försiktig också. Kolla på det här. What? 2 skottluckor på en gång! Käften. Det är så ful! Kom igen, nu kör vi. Men kan ni... kan ni sluta gå in i mig så jag kan fucking se vad jag gör för någonting? Kan ni sluta gå nu mot mig då? Nu låter det som du pratar i radio. Nu... Vad sa du Emil? Jag hör inte vad du säger. Det är väldigt otydligt. By the way, den här kartan har inga skåp man kan gömma sig i. Man måste gömma sig bakom möbler på den här banan. Oh. What is your favorite room? Oh! Under 10. Fan, jag kom halv i den där jäv. Nej! Rude. Adde! We got a man down! Man down! Var är tändan? Där nere. Kan du lägga upp den på, kan du lägga upp den på bordet? För jag orkar inte böja mig nu. Det är problems alltså. 5,2. Och det är inte att det är källa, vet jag, att det är... Fuck you! Jag har fucking smudge stick! Fuck you! Ät skit! Nej! Sug min röv! Sug röv! Det här funkar på honom alltså. Nu kommer hon! Lycka till Rex. Hallå. Han är här uppe. Inte där nere. Här, kom. Följ för mig. Kom. Här borta. Exakt. Här. Där är han. Han är där inne. Han är här inne. Kom, ta honom.
Jag sa ju att de här! Andy, springer du iväg lite grann så ska jag... Fuck. Ja. Oh. Men jävla kuk! Du kan suga min fucking röv, spökjävel. Hä? Jävlar! Okej, okay. Oh, oj, oj, oj! Ja, nej! In! Hallå! Nej, han spanar! Han spanar! Nej! Nej, nej, nej! Ja, vem dog? Det var Anders. Nej, inte det som var. Okej, det var det. Åh, vad roligt det där var. Nej, öppna dörren. Du kollar rakt fram på ett par. Fuck you, Emil. Jag hatar dig. What do you want? No, you don't. I love you. Bye bye. Nej, jag vill inte.